I Sverige omsätter offentliga affärer årligen cirka 25% av BNP. Eller i runda slängar närmare 1000 miljarder kronor. Vilka företag som tar del av de här pengarna är offentlig information som du och ditt företag kan begära ut en och en. Men det är förstås lite tidskrävande att hålla koll på de 3000 köpare, 200 000 leverantörer och 31 miljoner fakturor som årligen cirkulerar på den offentliga marknaden. Därför har vi samlat in, sorterat och paketerat all relevant affärsdata i en tjänst som vi kallar DSI Online. I vår databas kan du ta reda på exakt hur mycket dina konkurrenter har fakturerat på offentlig marknad de senaste 5 åren. Du kan identifiera uppstickarna som håller på att växa sig stora på din marknad och se vad varken du eller dina konkurrenter gör affärer idag, men skulle kunna finnas imorgon. Insikter som kan öka din affär på offentlig marknad rejält. Kolla vad du själv, eller kanske konkurrenterna, fakturerade på offentlig marknad förra året i vårt snabba gratistest. På dsinsikt.se redan idag. Dagens Samhälle Insikt, en del av medieföretaget Dagens Samhälle.